Tja kompisar, det var länge sedan men nu äntligen har vi en ny video och idag kommer vi krossa biceps, I promise. Idag tänkte jag köra dropset med biceps sittandes och verkligen bara tugga ut det sista som finns där. Och har du inte testat dropset som det här, jag lovar det, prova den här direkt efter den här videon. Du kommer att explodera. Så tanken är idag, vi kommer köra dropset med fyra vikter. Vi kommer börja från en tung hela vägen till lätt vikt. Jag har väl 15 kilo ner till 4 kilo. Och tanken är bara att du jobbar ut så mycket vi kan, släppa vikten för att gå vidare ner helt enkelt. Så ganska enkelt, men otroligt effektivt. Och målet är att ackumulera så mycket mjölksyra i biceps som det går. Ett tips är att när du kör den här, då kommer vi sitta ner. Det är för att inte få med någon momentum. Ibland gungar man med höften, undvik det. Då sitter vi ner, kan vi inte gunga. Tänk också på att vrida ut tummen så vi hamnar in med armbågen. Så vi verkligen jobbar med biceps och inte bara axelpendla upp dem heller. Så ut med tummen, in med armbågen och bara krama upp så fokusen ligger just på biceps. Så från tung till lätt kommer vi köra ett set. Jag brukar köra tre av de här och det brukar ta mig ungefär kanske 2 minuter. Så många jag kan, så många jag kan, så många jag kan. Och jag lovar dig, 4 kilo kommer kännas galet tungt i slutet. Så vi testar vad vi ser. Dropset, sittande biceps curl, fokus med att bara knäcka biceps. Åker vi. Som du märker, 4 kilo blir galet tungt. Den här dropseten kan jag definitivt rekommendera. Det kommer räcka med 3 set. Gör du ska, träna hårt tills nästa gång. Ta hand om dig.